Så, nu har det blivit dags att dela ut månadens premiumvinst till Berit. Kom igen nu, hörni, hon är på väg. Skynda er. Stort grattis till Postkodlotteriets premiumvinst den här månaden. En Volkswagen Grand California 600, värd 989 550 kronor. Tack så mycket. Grattis! När jag såg guldtäcket där så tänkte jag, vad gör de på vår uppfart? Men så såg jag Jesper och kände igen honom. Men inte trodde jag att det skulle vara till mig och en husbil. Och... Grattis! Du har ju en lott till som du har uppgraderat till premium. Ja. Ska vi ta oss efter vad du har vunnit på den? Ja. Uff. 989 550 kronor. Lika mycket som den här husbilen är värd har du alltså vunnit igen. Oj. Att om du själv sitter här nu och har vunnit all detta, det är helt otroligt. Mm. Tusen tack. Varför skulle du säga att din farmor Berit förtjänar den här vinsten? För att hon alltid bryr sig om alla andra före sig själv. Hon är så fruktansvärt omtänksam. Och liksom, hon har alltid ställt upp på mig. Wow. Du har alltid ställt upp för mig, farmor. Mm, jag var ju lite här. Fint, vad fan fina ni är. Jag blir rörd, jag blir överlycklig att jag sitter här med er. Mm. För Berit. Ja. Yeah. Wow, vad kul det var att få premiärutdela plus och premiumvinsterna. Och nästa månad, då är premiumvinsten en lägenhet i Spanien. Det blir kul det också. Adios! Hej då!